Så du anden som sitter och röker på stream hela tiden? Som vargen Ja. skickade? Hans svenska. Ja. Såg du polisen hoppa in i hans fönster igår? Nej. Fan. Det är ju helt sjukt. Faktiskt. Men lyssna, de håller på att ansöka om ett kontaktförbud, vilket innebär att det blir Hej, ännu det hårdare var Jax. framöver. Jag pratar med Men dig. hur? Hur? Ni skapar kaos här dygnet runt. Sådana Nej! Nej. Helt där. Jag är så jävla trött på det Det nu var varje dag. X-ray vision, motherfucker shit. Precis detta här. Det här Exakt detta beteendet. Ni beteende. beter er som 12. Nej, jag är bara nyfiken nu. Vad är det de gör, Henry? Alltså som är sånt problem, liksom. För jag har inte varit med. Vänta, så frågar du mig? Ja, jag har inte varit med personligen. Det är därför jag frågar. Misshandel. Största dels. Okej. Okay. Och att Björn beställer mord på oss, det är okej. Okay. Fortsätt. Nu ger jag upp. Han har ju ett halvt IQ. De bråkar med hans... Jag säger bara en sak, grabbar. Ja, kolla, vad är din han sak? Han ligger på ryggen ord där. Jag mot känner mig inte ord. Säker. Ord mot Det ord, ja. Det är sen gammalt. Ni vet ja, det. Ja, det är sen gammalt. Och din mamma också en det är ett gammalt yrke. Ja, just det. Det är världens äldsta yrke är ju brorsan. Ja, men... Det räcker nu. Åk ja. Härifrån bara ja, så vi drar jag har ändå. Inga problem. Så. Finito. Så de vägrar. Oj, jag är för långt. Kan du komma? Vi vill bara prata. Vi vill bara prata, ge mig binnyckeln, alltså jag kommer smälla, ge mig binnyckeln. Nej, brorsan. Ge mig binnyckeln. Varför? Ge mig binnyckeln. Jo, det är nog nu. Svendelin är parkerad på andra sidan vägen nu. De springer till snuten. Kom. Ja, Siri, jag är snäll. Men... Bror! Ja, Siri, ring bror! Hallå? Brorsan! Vart är du? Jag ringte via Siri, jag har handfängsel på mig och bluetooth. Vart är du någonstans? Jag är... Power... Vart är vi? Powerland? Kör de upp dig? Ska ni köra upp mig till Mount Chiliad nu? De ska köra upp mig till Mount Chiliad. Hur dåliga eller bra vi är. Du kan inte vara där med mamma, är du en tjej? Du sitter ju och tittar på basket och säger att vissa är bajs och vissa är bra och sånt. Men fan, nej, är du det gör inte? Jag inte. Det gör du visst. Steph Curry kan inte snurra den på fingret för han är bara fett dålig. Men Bram. Vem fan är du och yttrar om det? Har du sett mig spela basket? Har du sett mig spela basket? Tiboe. Tiboena. Vet du vad jag är på planen? Ha? Han kör en cheese utan saltgurka. Bomba klöp. Sean DePaul, Individia. Som jag går så här län. Samme. Fartin eller fartin alltid tjati. Vad gör du? Tim. Ja, jag gör bort mig med det löja flash. Oj, oj, oj. Aha! Aha! Vänta. Ja, ah, ser du? LeBlanc också, eller Evelyn. Kom, sug mig. Aldrig att hon lö... Nej. Bror, jag ignite! Jag håller allt på henne! Höjda! Det här spelet suger, alltså. Då... 3000! Vadå för? Varför? 3000! Lägg på! Tjena på grabbar. Oh, tjena! Ruff! Mannen. Tjena, ska ni på maskerad eller? Och de skrek ut i radion de där att det var tre maskerade män. Nej! Jo! Jag hörde inte det, jag hade inte märkt det alls. Det var därför jag sa tjus. Jag vill höra vad de sa. De sa tre maskerade män som de har förmodligen signalement på bilen och allt nu.
Det är han där, nu tar vi han. Det är han! Det är han! Oh, ta han! Ta han! Han är utanför! Nej, det är för sent. Han springer. Nej, han sprang! Okay. Han sprang. Sprang han? Ja, han sprang. Där är han. Ja, han är mitt. Han sprang igen! Han sprang igen! Nej, sprang han igen! Han sprang igen! Nej, det är inte möjligt. Det, alltså, det är, nej, det är omöjligt. Alltså, det är men alltså, hur fan? Nej, alltså, jag köper inte det där. Alltså, jag... Det är fan, det är bullshit. Nej, det, alltså, det måste vara coincidence. Det måste vara. Två gånger i rad nu, eller? Jag köper inte det där. Han sprang mot kontoret! Två gånger i rad! Vart är han? Såg ni han? Nej, jag såg inte. Är det inte han där ute? Jo, det var ju för fan han. Jag såg inte honom! Fan, jag heller! Fan, jag såg bara... inte! Åh, oh, nej! Det var guldläge. Vadå? Vadå? Subbar bara på folk som tackar för subben. Gilla bara om du gillar tillbaka på min post. You have your money. Nej, nu fick Samira igen. Nu är det ingen av mig. Hallå. Ja. Gör det redo, Niklas. Det är go time. Okej. Gör det redo. Hoppa in i bilen! Hoppa in i bilen! Hoppa in i bilen! Hoppa in! Ser du? Hoppa! Ta ut han! Ta ut han! Hoppa in! Hoppa in i bilen! Hoppa in i bilen! Hoppa in i bilen! Hoppa in! Har du fram telefonen dör! Hoppa in snabbt! Grabbar. Du. Lugn. Håll käften, varför springer du för? Alvin och Karl. Du, ta inte fram. Jag är hundra på att det är er. Grabbar, tagga ner nu. Ni vill inte det här. Grabbar. Ta det fram mobilen så kommer jag sorry, fattar du? Alltså släpp dialekten och rösten. Jag vet att det är ni grabbar. Det är inte... Grabbar, tagga ner nu. Ni vill inte det här. Nej. Lyssna på oss. Ta upp telefonen och kommer han mörda dig. Fattar du? Alltså det är alltså på riktigt, det blir vattnet. Ja. Ta mig på allvar, det blir vattnet. Ja. Alltså rör du din telefon så blir det vattnet. Ingen kommer hitta dig. Fattar du? Ja. Men skapera dig som indianerna. Ja, jag hör det. Ja. Håll käften, inte ett ord. Hörs, tyst. Håll käften. Stanna här, vi ska ta hans telefon. Ja. Ska vi ta ut simkorten och sånt där? Ja, vi ska ta ut allt. Han ska dö idag, den här äckel. Båda simkort också. Ja, allt. Jag tog ut ska... Så ge mig telefon, jäveln. Vad fan gör du? Nej, det var den. Varför det var jag som sprang? Ja, varför var det bara du som sprang av alla dina kollegor? För jag fick en väldigt stark känsla att det var mig ni var ute efter. Liksom... Efter snacker tidigare. Mm. Vilka har du med dig i bilen just nu? Ja, då individen bredvid mig precis för en stund sedan sa Carl Mikael, så gissar jag på Carl Mikael. Okej, vilka har du mer med dig? Ja, hon kom i... Nej, men jag är inte med! Jo, det var du som sa... Nej, jag är inte alls! Men vad säger du mitt namn för jävla äckel? Förlåt, herr Albin Johansson, det var det fint. Hur känns det? Alltså, du kommer dö nu, Henry. Kan du fatta? Du kommer dö. Nej, ja, Henry, det är inte Niklas, vad som du vet. Grabbar, lugn nu. Ja, Niklas ansiktet, här, eller? Du kan få en ny bil, Niklas, här. Sultan RS. Melina, jag vill bara säga till dig att jag ber om ursäkt att jag är dålig på att säga att jag älskar dig till dig. Lite svårt med det på grund av tidigare upplevelser. Ursäkta att jag inte sa något till dig. Var inte meningen att göra dig orolig. Kom hem och ta hand om dig nu. Har jag smittat dig? Tack för presenten, hjärtat. Hände en liten grej. Självklart mina att jag vågar vara nära dig så att det är tvingen att krya på dig. Vad är det som att gå för långt? Vad heter hon? Grip din mun! Nu! Vad heter hon?
Hur länge har du jobbat idag, Henry? Hoppas du inte tror på den skiten Kåre står och säger. Melina. Haha, hur lyckas man? Förlåt att jag var så seg när du kom hem i natt, men uppskattar verkligen att du vågade vara nära mig. Känner mig fortfarande helt utslagen, så jag ligger kvar hemma ikväll också. Hoppas vara på Berin imorgon. P.S. Det är att du bjuder hem grabbar om du vill till huset. Jag tänkte bara säga det. Ni kan ju typ grilla, dricka bärs eller nå. Självklart, Melina, att jag vågar vara nära dig. Sa ju att det där inte tynger något. Krya på dig nu. Lämnar något till dig längst ner i hyllan som är i tv-rummet. Vad var det? Vad lämnar du till henne? Svara eller så mördar vi dig. Ett armband. Vad stod det på armbandet? Nej, det var stod inget. SMS jag henne, jag gör slut. Måste du lägga till ordet hora? Ja, det är lite överklart. Ja, det var lite väl. Jag gör slut. Du har varit otrogen. Ja. Vad ska vi göra med det, Henry? Vad ska vi göra med det? Ja. Hur mycket pengar har du, Henry? Hur mycket har du på banken? Det vet jag inte för tillfället. Det är lite svårt att se utan... Ja, vi kan kolla åt dig. Vi kan kolla åt dig. Kan ni det? Men du, Henry, vart har du parkerat den där sultanen någonstans då? Ja, på Bennys. Nej. Nej, grabbar, alltså bilen står i garaget på Bennys. Och det är bara Bennys vi kan ta ut den. Ja, men då går vi dit och ber Simon Sharp ta ut bilen och sen för att Henry, han har gått på semester. Han såg ju er kina på mig. Vi vill ha 2000 kronor. Han vet inte vad vi för fan. Vad gör du då? Hur jobbar du? Hur tjänar du pengar? Då vill vi ha PIN-koden till din bankkonto. Vi kan kolla om du har 2500. Fast så får ni över hur som helst allt jag har. Men du sa ju att du inte hade 2500. Ja, jag har typ 6-700 tror jag. Ja, jag är osäker. Ja, då ska vi ha 6-700 så ger jag över PIN-koden så vi kan kolla det. Fast nej. Då dör du. Alltså... Nej, ja, men då kommer det. Lugn! Nej, jag tog hans kort. Nu åker jag och kollar. Vad är din PIN-kod? Nej, alltså, grabbar... Vad är din PIN-kod? Alltså, du har två jävla minuter. Okej. 1-1-1-1. 4-1-er. Ja. Kan man kolla via telefonen här? Kolla. Använd en sån telefon så ska du kolla. Ja, om det inte funkar, då... Då blir det rörtång i nacken. Ja. Och så blir det Dante för dig sen. Förlåt? Jag kan inte kolla det på telefonen. Nej, vi måste åka och dubbelkolla det där då. Stanna hemma. Alltså, jag vill vara jobbig mot honom. Han har varit jobbig mot oss. Finns det bantomat här? Ja, det är på vänster nu. What? Nej. Jag orkar inte. Inte. Tror du att han var på väg in i bilen eller? Vad sa han att koden var nu igen? Vad fan? Nej. Det är helt sjukt. Nej, du kör den efter oss också. Kolla, du kommer den för fan! Men det är alltså det är inte sant. Ska vi ta oss masken eller? Ja. Det här är helt orimligt. Nej, aldrig i livet! Alltså, aldrig i livet! Tja! Hej! Jag kör kort på dig. Kan stänga av motorn också. Förlåt! Tjena, grabbar. Den här bilen ser inte så hel ut. Men vi får inte åka och reparera. Nej, men du vet, du kan reparera den. Rätt här bakom, vet du. Ja, men det är därför vi är på väg hit. Ja, okej. Vi skulle precis svänga vänster för att laga bilfan. Henni förra säte är Carl Albin. Nej, Per Mikan. Kliv ur fordonen. Nej, vad har vi gjort? Vi har inte varit där. Där? Ja, det är Carl Mikael Johansson. Lägg på telefonen. Hallå? Hallå? Ja? På något vänster, de vet att det är vi. Dödan och Fimpan i havet, det är det enda chansen vi har. Du måste döda och kasta han i havet. Ja, det alltså, eller så byter vi ut han mot er. Nej, det kommer inte funka. Lyssna nu, du måste döda och kasta han i havet. Det är det enda som kan alltså, knyta hela historien. Vi har inte visat våra ansikten. Du måste fimpa han i havet, brorsan. Det är det enda utvägen. Jag kan inte bara fimpa honom. Jo, du måste ju åka annars. Jag har kastat hans kort.
Han två bilar för ett vanligt fordonsstopp. Hallå? Så, ja, hallå? Du måste alltså... döda han. Jo, lyssna nu. Vi åker dit annars så... Lyssna. För vad? Du, för vad? Men lyssna, de vet och det enda som kan knyta i samman hela historien, det är han. Ingen annan vet något, alså ingen har sett oss. Men hur vet de? Men de vet, han har ju rapporterat, men det enda som har sett oss, det är han, det enda som vet det är han. Du måste fimpa han i havet, alltså du måste. Jag får panik. Jag får inte ta något liv. Ja, du måste, alltså lyssna nu, du måste. Håll käften, Henry! Alltså, du måste! You have your money. Oh, finns det ingen annan väg runt? Nej, det finns inte. De låtsas som att de vill ha... Alltså, de har kallat backup och alltihop. Hälsan är inte okej att fan har röka hasch som man gör. Den enda lösa pusselbiten, det är Henry. Vad han vet att det är vi. De andra vet inte. De har inte sett våra ansikten. Ingenting! Allt annat men, vi kan neka. Är ni för shorta nu? Ja, vi har jakt nu! As we speak! Ring Ben! Ja, men de har sett våra ansikten allihopa, de vet! Ja, men då får... Men jag kan inte döda han! Vi får leva efterlysta! Du måste döda han! Slå han i huvudet och kasta han i havet! Det är den enda lösa pusselbiten! Får han prata med polisen, då är det kört! Alltså, det är kört! Ja, jag löser det! Du måste! Ta alla hans saker och kasta det av ut också! Alltså, det är den enda lösa pusselbiten! Gör det här för bröderna Johansson! Nu! Carl Michael, out! Så. Vad är det? Så. Men sluta följa efter oss! Fan, jag har aldrig hört dig så här, Carl Michael! Stanna. Ja, men ni bara, varför följer ni efter? Varför följer ni efter? Varför? Varför? Oj, de pittar. Ja, nu är det kört. Ja, det var jävligt. Allt för att jag inte har körkort. Jag har inte körkort heller. Nu är det dragna vapen också. Skarpt! Jag försöker! Nej, jag drar nu! Nu kör vi! Det var jag det! Stånd still. Ja, vänta! Ja! Lugn! Jag ut ur bilen! Men jag var ju på väg, din unge! Ja, men ska man göra det jävligt enkelt för er då? Ja, jag har kidnappat Henry. Men det var fan inte med... Ja, men han har ingenting med det här att göra. Vart är Henry? Det är bara jag. Jag kidnappade Henry för att jag ville ta hans jävla bilnyckel. Det är det enda jag gjorde. Vart är Henry? Det fan vet jag! Vad får göra han? Vart lämnar du av han? Vad gör han? Jag vet fan inte. Du vet inte. Vad vet du egentligen? Nej, jag har ingen jävla aning. Då gör vi så här. Ta med båda två och så blir det 3 timmar kör tills du berättar. Ja, men det är bra. Ta med Carl Michael också. Jag är för fan... Varför ska jag dras in? Jag hämtar för fan nyss upp honom. Hoppa in honom. Ta en sultannyckel också. Ja, jag kan hoppa in. Jag erkänner allt. Och jag tog sultannyckel. Berätta vad han är. Det händer så också. Men Carl Michael har fan ingenting med det här att göra, jävlarungar. Hoppa in i bilen. Du får fan tvinga in mig. Jag kommer fan inte sätta mig själv. Carl Michael hade ingen mask som stämmer överens på någon av de två där kom. Jag har fått tillbaka mina kläder. Om Per Albin inte fimpar han nu, alltså, då kommer ju han bara gå till polisen och säga att nej, jag vet inte hur Niklas tänker nu. Jag vet inte hur han tänker. Det är ingen polis som bara... Förbjuder du Johansson! Nej! Så, dra åt helvete. Heinz, here come the sun, smile, here come the sun, sister, helster, stand for alle, fear. Don't you
Du Sven, när kan jag få min prospekt då? Vad sa du? När kan jag få min prospekt då? Jag vill också bli prospekt. Så sug min kuk, Carl Michael. Om det är det som krävs. Krävs för vadå? För prospekt. Vad är det som krävs för att bli prospekt? Sug du min kuk, Sven. Nej. Jo, du sa sug min kuk. Och så om det är det som krävs. Ja, fan ta mig en grabb här. Hej Sven. Nej, vad gör du här, Carl Michael? Jag har inte varit på Benny som det är det du tror. Kan inte du ta hand om mitt ärende, Sven? Annars blir jag sitta där 8 timmar igen. Men vem är det som har hand om det? Det vet de nog inte ens själv. Nej, men sluta. Nej. Vem har tagit in där då? Han som ser ut som Korsdrim. Så du får en... Och när du lyfter den, vad gör du? Du får en böta på 350 kronor. Då är du välkommen ut. Ja. Kom igen nu. Jag har inte så mycket pengar som helst. Tack Sven. Ja, det är lugnt. Men tänk om han ligger kvar där. Alltså, la du långt ut? Alltså, inte så långt, men ändå, alltså... Men ändå, alltså det var ändå... Man kunde inte stå upp där, liksom. Men varför ser... Vadå, så det är typ 3 meter ut? Hur ska jag förklara? Jag vet, alltså det var... Alltså, men vadå, alltså är det typ 3 meter ut? Nej, där kanske 2, 1.5. Nej! Varför Albin? Nej! Vadå? De går ju där på strandkanten, vad fan gör... Nu kommer vi dö. Alltså nu, nej, de hittar han och han får PVK in i sin hjärna och så går... Helvete. Jag behöver jättemycket operation. Kan ni ringa sjukvårdare? Nej. Vart har du ont? Nej. Vart har du ont någonstans? Ni måste hämta sjukvårdare till lobby. Okej. Ja. Men hjälp han då. Stå bara inte där Dante. Ja, men jag... Kan jag få ta med brorsan bara för operation? Men vi hjälpa dig. Grabbar. Till. Vi behöver hjälpa dig. Jag vet inte hur det funkar där, BK. Faktiskt. Nej, vännen. Ut härifrån. Bra. Tack för hjälpen. Nej, men hallå. Nej, men jättebra nu. Du gör ett hejdundrande jobb. Tack så jättemycket för hjälpen, Dante. Ja, men vänta. Ja. Var det här bara någon jävla finklarm eller vadå? Nej, jag tror jag bara hypokondriker. Det är ingen fara. Don't forget to subscribe. Don't forget.